Ja, då ska jag berätta. Vilka är den bästa Noccon? Är det Remoulade? Absolut inte. Är det Caribbean? Är det Caribbean? Är det Hallon? Är det människa? Nej, det är inte någon av dem. Det finns en Nocco som är så himla god. Någon sa Remoulade. Det är den äckligaste. Jag själv tycker att den här Noccon ska jag visa er. Jag tror att de flesta kan hålla med. Det är ju Cassis absolut sjukt bäst. Någon tyckte Remoulade, men det är bara hittepå Cassis. Jag har typ druckit upp bara. Den luktar alltså underbart gott. Här är den bästa Noccon. Cassis är ju absolut bäst, tycker jag. Nocco Cassis är absolut bäst. Ingen Nocco slår Cassis. Cassis är absolut bäst. Det kan de flesta hålla med om. Den är ju mycket godare än Remonade. Remonade kan man bara slänga åt sidan. Och Parade också, de kan man bara slänga åt sidan. Och ta införa den istället. Cassis vinner över alla Nocco. Det är min favorit. Och jag tror att det är typ allas favorit. Det är jättemånga som har en för favorit. Om man inte tycker att den är den godaste, då är det något. Då tycker jag det är något konstigt. Så, men den är godast tycker jag. Absolut bäst. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på den här Nocco-videon. Och säga och gilla. Och kommentera och prenumerera. Spring klockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Ha det så bra. Hej då.